3269 eller 3272. Det handlar om det spanska sjukan. Den värsta influensaepidemi världen sett. Krävde 94 000 dödsoffer i USA. Tillgängliga data visar att antalet döda i kan beskrivas av funktionen. Så du ser där. Jag kommer att skriva i, på min skärm sen. Ni kommer att se där. Är XR-tiden i veckor räknat från den 1 september 1918. Rita funktionens graf och tolka dess utseende. Ska vi titta? Nu har jag skrivit för er. 94 000 dividerat med. Jag har klumpat ihop så det är parentes. 74 eller 7400. Jag multiplicerar med i upphöjt till negativ 1,166. X. Och sen stänger vi parentesen. Så om vi X är där. Om vi draw där. Så ser det ut så. Okej. Ni kan naturligtvis begränsa era X och Y. Men det gör väl ingenting. Vi kan titta hur vi kan tolka den här. Därför skulle jag tolka dess utseende. Så vi tittar. Om vi tar trace. Jag tar trace, jag skulle göra så lite så. Så vi tar trace där. Vi kan börja från början där. Så. Okej, då ser vi att när x är 0. Den som är viktigt att vi ska titta här. Är det hur många som dör, alltså förändringen, hur många som dör varje vecka. Så när det är till exempel en vecka som har gått, två veckor som har gått, ser ni att det blir högre och högre. Sen när det är fyra veckor har gått ungefär, så ser ni att det var 2515 per vecka som dör. Ungefär fem veckor så är det 5000. Och sen det bara högre och högre. Nu ser där. Så det är 7 veckor eller nästan 8 veckor. Så har vi 26607. Och sen om vi fortsätter den. Ser vi att den börjar avta. Det blir mindre och mindre. Och sen efter ett tag så inget mer. Den där är slut. Så skulle jag tolka grafen. Det var intensiv. Mellan kanske vilken vecka är det när vi är som värst. Ja, kanske vi kan säga fyra veckor. Och sen blev det väldigt intensivt och sen börjar avta. Och sen den är över. Kan vi säga 13,9% vecka. Okej, ska vi titta på B. Gör en tabell över I. Prim x för x är lika med. Okej. Jag skulle ta exit här. Innan ni får göra det. Så det skulle säga shift meny. Trycka shift meny. Så nej, exit först. Jag ska till meny först. Och sen shift. Nej. Men det är okej där. Shift meny säger vi. Så ser ni att ni kommer till många ni kan tänka att göra. Den som är viktigt just nu att vi ska tänka är derivativ ska vara on, inte off. Så att vi, det är inklusiv i tabellen. Okej? Okay? Så exit där nu då. Så om jag går till meny igen och väljer jag tabell. Så ser jag det fortfarande funktionen. Men i F6. Så ser ni att det blev table. Så kommer jag att se. Jag har valt redan. Förlåt, jag har inte berättat till er. Jag har valt 5, 6, 7, 8, 9 redan. Hur väljer man det? Exit där då. Vi tar set. Där, set. Så start och end. Ni kommer att välja. Så 5 till 9. Väljer ni vilket. Det är som så den, det är den som kommer ut. Okej? Okay?
sa table yan. Then some may interested are visible tolka. The kafem sa ada 4600 hoy. Eller 4600 som dör varje vecka. Det låter för mycket där ute. Vecka 6, om vi går ner, så ser vi att det är 12 000. Det blev för mycket redan. 23 000 och sen börjar avta igen vecka 9. Okej, vill ni kanske ställa till 13 så har vi 13. Okej, så har vi table där. Så har vi, så ser ni att den avtar 10 redan. Så 13 är det inte så mycket som dör varje vecka redan. Så den hänger i A som vi har gjort. Så kom ihåg den, vad vi gjorde nu. Ni gick till, jag ska välja meny först. Graf där. Så skrev jag min funktion. Men för att få tabell så går ni till meny igen. Så väljer ni tabell. Och sen se till att ni ser set. Så ni får start och end och step om ni vill två steg istället. Så skriver ni två där. Sen enter. Och sen trycka tabell. Den som vi är intresserad av är den här. I prim. Inte i. Okej. Okay. Ja, det var det.